Då så, då kör vi igång här med faktiskt det är faktiskt sista passet idag här, Birgitta. Du, du har fått äran att få the graveyard shift som det heter. Men jättetacksam och jätteglad att du faktiskt ni sitter här och vill lyssna, för nu kommer det handla om ombyggnaden av LED-armaturer. Ja, framförallt lysrörsarmaturer. Lysrörsarmaturer till LED och de föreskrifterna och reglerna som det gäller. Så att du får helt enkelt presentera dig själv och lite grann om vad du kommer att prata om här. Så kör vi igång. Ja. Ja, först så får jag hälsa er välkomna, tappra som orkar sitta kvar så här dags på eftermiddagen. Jag förstår att man är lite trött och seg i benen om inte annat. Jag skulle ha haft en kollega med mig, tyvärr fick han förhinder, men vi kör ändå. Och jag hoppas att ni står ut och lyssnar på enbart mig nu då. Jag heter som sagt Birgitta Andersson, jobbar på Elsäkerhetsverket som inspektör på avdelningen för produkter. Och min presentation kommer att i stort sett handla om ombyggnad av belysning till LED, alltså gammal lysrörsarmatur. Och anledningen till att vi har tagit upp det är att vi får en hel del frågor, och de frågorna rör oftast ansvarsfrågan. Vad händer? Vem är ansvarig? Vad händer med CE-märkningen? Och så vidare. Så, ursäkta. Jag tyckte någon sa någonting. Jag tänker köra min presentation och raska på den så att vi hinner att ta frågor på slutet. Jag tror jag föredrar det, för annars så svävar man ut och då hinner vi inte med. Då ska vi se om jag klarar av det här då. Lite allmänt först om Elsäkerhetsverket. Vi är ju en statlig myndighet numera. Sen i höstas så hör vi till Miljö- och energidepartementet. Tidigare sorterar vi under Näringsdepartementet. Och vi är ansvarig myndighet för tekniska frågor inom elsäkerhet och elektromagnetisk kompatibilitet, förkortat EMC. Våra uppgifter är då förstås säkerhetsrelaterade. Att verka för att förebygga skador på person och egendom. Att bygga upp och upprätthålla, vidareutveckla en bra nivå, säkerhetsnivå för elektriska anläggningar och elektriska produkter. Och vi jobbar ju också för en bra elektromagnetisk kompatibilitet. Jag kommer mer in på vad mer specifikt våra uppgifter är. Vår roll, vår myndighetsroll så att säga, det är ju att tillsyna anläggningar och aktörer på marknaden, produkter. Vi jobbar med regelverk, ger ut föreskrifter, utövar tillsyn och marknadskontroll. Marknadskontrollen ligger ju på produktavdelningen då. Vi utfärdar också elbehörigheter för installatörer. Vi deltar i internationellt och nationellt standardiseringsarbete. Det är ju nära knutet till direktiv och regelverk. Vi har en stor informationsuppgift. Vi försöker vara aktiva på det planet för att kunna svara på allmänhetens och branschens frågor. Och vi samarbetar med andra myndigheter och organisationer. Framförallt Tullverket skulle jag vilja säga. Det har vi ett utökat och väldigt bra samarbete med. Men även andra myndigheter inom, som har beröringar med vår verksamhet så att säga. Lite snabbt här i början. Vi är 48 anställda. Jag är inte säker på att det är exakt 40, men vi är strax under 50 anställda. På produktavdelningen som jag hör till är vi 7 stycken. Huvudkontoret ligger i Kristinehamn, väldigt centralt och bra beläget mellan Göteborg, Stockholm eller Stockholm-Oslo eller hur man nu vill se det. Och vi har också avdelningskontor i
lilla Stockholm i Hässleholm. Och i Umeå, där jobbar alltså inspektörer på anläggningssidan. Vi har inga på produktsidan i på de kontoren, utan produktfolket ska täcka in hela landet och vi utgår från Kristinehamn. Och det årliga anslaget är cirka 50 miljoner. Nu riktar jag in mig på produktsidan här då, som jag representerar. Och vår marknadskontroll, ja, till grund för den ligger ju en mängd olika EU-direktiv som vi ansvarar för och lagstiftar utefter. Vi har EMC-direktivet. Det kommer ett nytt 2016, kommer att träda i kraft i april 2016 om jag inte minns fel. Lågspänningsdirektivet, och det kommer också ett nytt i april nästa år. ATEX-direktivet som täcker in elektronik och elmateriel i explosionsfarlig miljö. Det kommer också ett nytt direktiv. Vi har en del att jobba med på den sidan som ni kan förstå nu då, under det här året. Och den del av leksaksdirektivet som rör elektriska leksaker faller också på Elsäkerhetsverket att tillsyna. Ansvarig för leksaksdirektivet annars är ju Konsumentverket. Men det finns alltså andra myndigheter, det är myndighetsövergripande, även Kemikalieinspektionen och sådana är inblandade. Nästa år, eller i slutet på det här året, det är lite oklart när det kommer igång, men så kommer vi att delta i EU-gemensamma projekt. Vi kommer att titta på arbetsbelysningar. Det är ett gemensamt projekt som på lågspännings- och EMC-sidan. Det kommer också att komma igång ett projekt med lågenergi och LED-lampor som också är ett EU-gemensamt projekt. Vi körde ett för ett eller två år sedan och det här blir någon sorts uppföljning på det. Ja, lite mer fakta här då. Att förra året så tog avdelningen för produkter 443 beslut. Alltså i marknadskontrollärenden. Det är ju alltså när vi är ute i butik eller på fabriksgolv eller i tull eller någonting och plockar ut produkter för att testa dem och kolla att de uppfyller direktiven helt enkelt. Att de uppfyller lag. Utav dem så var 99 stycken försäljningsförbud förra året. Vi avslutade 161 ärenden med någon form av anmärkning. Det kunde vara så att säga administrativa brister, dokumentation som saknades, det kunde vara märkningar och CE-märkningar och såna här saker. Och utav de lite värre anmärkningarna då så resulterade 14 stycken i försäljningsförbud där vi kallade åter produkter från konsument. Alltså vi har ju olika grader på försäljningsförbuden. Ett rent försäljningsförbud som innebär att man får sluta sälja. Försäljningsförbud när vi återkallar alla försäljningsställen, alla underleverantörer utav produkten så att säga. Och det vassaste är ju det här då när vi hittar sådana allvarliga brister så att det är uppenbar risk för personskada. Då kallar man tillbaka från konsument. Jag skulle också vilja säga i det här sammanhanget att Elsäkerhetsverket, som en del tror, så finns det någonting som kallas godkänd från Elsäkerhetsverket. Men det gör det inte. Elsäkerhetsverket godkänner inga produkter. Vi har ingen liksom förhandskontroll längre. I och med EU-inträdet så har man liksom gjort om hela det regelverket. Så att det är tillverkaren som helt och hållet tar ansvar för att den produkt som tillverkas uppfyller säkerhetskraven
uppfyller de här direktiven som jag pratade om. Tillverkaren har ett ansvar. Man har ett ansvar som importör, distributör, och man har ett ansvar som återförsäljare i sista led också. Så att det är inte ett delat ansvar, utan det är ett gemensamt ansvar. Och vi har ansvar för att vara ute och titta på de produkter som tillverkarna sätter på marknaden. Så att vi kommer liksom in bakvägen, och som ni förstår så kan vi alltså bara titta på och tillsyna en bråkdel av de produkter som finns. Och det är inte helt klart för alla. För en del som ringer till oss och frågar hur har ni kunnat godkänna en sån här sak som har såna brister som den har. Men man ska fråga sig istället, hur har min återförsäljare kunnat sålt den här produkten om den har såna här brister? Hur har den här distributören kunnat distribuera det här till återförsäljaren eftersom den har såna brister, och så vidare, va, hela kedjan. Så att det vi kan göra, det är att ta emot information. Vi kan ta emot anmälningar om produkter, och när vi bedömer att det finns fog för det så köper vi helt enkelt in den produkten. Vi anlitar certifierade labb för att testa dem, eller så tittar vi själva på dem. Och utifrån det då så tar vi beslut om produkten ska få fortsätta att säljas eller inte. Så att nu vet inte jag om ni, vad ni har för roller här, men är man som alla är ju i alla fall slutkonsument på något sätt. Och det bästa råd jag vill skicka med, det är att så fort man upplever brister, USB-laddare som börjar på att ryka, vad det nu än kan vara för någonting, en vattenkokare som går varm och det smälter och brand kan uppstå och såna här saker. Gå alltid tillbaka till inköpsstället. Kontakta alltid inköpsstället, därför att de har ett ansvar att vidareförmedla de här klagomålen. Och tillverkaren ska hålla ett klagomålsregister. Och därför är det ju så viktigt att informationen hela tiden går tillbaka rätt i kedjan, därför att ja, man är ju ansvarig för säkerheten. Skulle någonting hända så är det inte Elsäkerhetsverket som är ansvarig, utan det är helt enkelt försäljningsleden där. Det var en liten avvikelse. Nu kommer vi vidare till nästa här. Prata om ljuskällor förr och nu. Den gammaldags glödlampan, den producerades utav företag som kan producera glödlampor. Det är inte helt och hållet självklart att en duktig glödlampstillverkare kan tillverka, producera, konstruera en LED-lampa. Det är helt andra tekniker förstås som behövs. Ett helt annat kunnande, ett helt annat tänk. Så som sagt var det, man får tänka lite nytt som sagt. Men det är trevligt med nyheter. Det är bara det att det finns en övergångsperiod. Det tar en stund innan ny teknik sätter sig, att den blir säker och att den blir pålitlig. Det är ju det vi egentligen tittar på. Det är ju säkerheten. Och att den inte ska störa. Det finns ju inte många glödlampor i sig som innebär en risk för EMC-störningar. Möjligtvis om det blir glappkontakt i armaturen. Men det är ganska stor risk om man inte konstruerar rätt att en LED-belysning kan orsaka störningar. Så det är inte bara konstruera utan även producera skulle jag vilja säga. Det är viktigt att man har den kunskapen. Jag har varit inne på det här lite grann och det är inte så mycket kanske mer att utveckla, men från vår sida då så tillsynar ju vi oss ut efter lågspänningsdirektivet, EMC-direktivet. Men det finns ju också andra märkningar och andra krav som andra myndigheter ansvarar för.
energimärkning till exempel, ROS, Wii och även andra, men det faller ju på andra myndigheter så därför så tar jag inte upp det så mycket. Men vi som konsumenter har ju också krav. Vi vill att det vi handlar för dyra pengar ska hålla länge, det ska fungera bra. Vi vill kanske ha dimbar belysning. Och för tillverkare då, så var hämtar man information om hur gör man helt enkelt? Ja, man stöder sig på harmoniserade standarder. Det är väl det de allra flesta gör. Så, om jag nu har en gammal lysrörsarmatur och så vill jag plocka in ett LED-lysrör istället, så är det inte bara rakt på att byta ut till ett LED-lysrör. Man har att ta ställning till, för de är ju inte byggda så. De är byggda för en helt annan teknik. Man har att ta ställning till om man ska bygga om armaturen, om man ska skaffa det som kallas en retrofit-sats, alltså ett ersättningskit. Och det finns ju lösa rör att köpa, och jag kommer att kommentera det sen lite mera. Och frågan är, vad händer då om man skulle välja att bygga om eller skaffa ett sånt här retrofit-kit? Vem är ansvarig fortsättningsvis? Och vad händer med CE-märkningen? Det är typiska frågor som vi får. Man kan alltså tillverka, det finns på marknaden, en konverteringssatser att köpa. Väljer man den lösningen så ska man se till att som tillverkare att det finns en komplett instruktion hur man ska gå tillväga för att göra det här ingreppet i armaturen. För det innebär ett ingrepp, man kanske klipper bort drosslar eller man kopplar förbi och man helt enkelt förändrar ursprungsarmaturen. Alla delar som behövs ska ingå i den här satsen som säljs. Det ska följa ny märkning som man ska fästa på armaturen. Det ska finnas en testinstruktion med så att man kan testa och kolla funktionen sen efteråt. Ja, vem är ansvarig då om jag nu skulle få för mig att jag skulle bygga om mitt lysrör hemma med en sån här sats? Tillverkaren av satsen tar på sig hela ansvaret. Och tillverkaren av den här konverteringssatsen vet ju ingenting om min armatur som kan vara från 93. Han vet ingenting om din som kan vara från 97 och byggd på ett annat sätt. Men så ser det ut. Tillverkaren av konverteringssatsen är ansvarig. Och sen är jag då som beställare, om jag inte gör jobbet själv, så är jag ju naturligtvis ansvarig för att se till att alla de här delarna ingår i satsen och att jag, om jag tror mig vara kunnig, så kan jag göra det själv. Men jag är också ansvarig för att se till att den som gör arbetet hos mig, om jag inte gör det själv, är kunnig. Så att det är ett delat ansvar. Här har man gjort ett ingrepp i armaturen och det betyder att CE-märket ska skrapas bort. Det gäller inte längre, för det kan man inte begära utav Philips eller Osram eller vem som nu än har tillverkat den här lysrörsarmaturen för ett antal år sedan. Den kan ju inte ta ansvar för vad som händer när man har varit inne och grejat i den. Så det är ganska självklart att där faller CE-märket. Skulle jag vilja sätta den här på marknaden, bygga om kanske en stor mängd och sälja sen, ja, då är jag själv tillverkare. Jag får gå den vägen som man gör som tillverkare, att man tecknar en egen försäkran, man testar produkten på ett certifierat labb och man får då med godkänt resultat så att säga, så får man fästa ett nytt CE-märke på. Men det ska finnas en ny egen försäkran i grunden då.
Så det är en rätt stor sak. Det finns ju också lösningar där man kallar för retrofit lysrör. Det kan vara både lysrör och tändare eller dummy-tändare som ingår i ett kit. Det kitet ska vara seriemärkt. Där tar tillverkaren av det här kitet också ansvar för att det går att plugga in i vilken gammal lysrörsarmatur som helst. Jag skulle tycka det var lite svajigt om jag tillverkade en sån här sats. Därför att samma sak där, att man vet ju inte var det kan komma och sättas in någonstans. Men tillverkaren av det här kitet har ansvar för att det inte påverkar ursprungsarmaturen eller de ursprungliga egenskaper som armaturen har haft. Och jag som användare, jag har ansvar för att man följer instruktionerna. Så under förutsättning att det här kittet med retrofit-lysröret eller lysrör och tändare tillsammans, under förutsättning att det är CE-märkt, att det bibehåller samma egenskaper som det ursprungliga armaturen med det ursprungliga röret, gasröret och glimtändaren har. Elektriska egenskaper, EMC-egenskaper, vikt, temperaturegenskaper och så vidare. Under förutsättning att det fortfarande håller så får CE-märket sitta kvar på den armaturen. För då har man ju inte gjort ingrepp i armaturen. Man har egentligen inte förändrat någonting. Men fråga mig inte hur det går till. Jag tycker det verkar lite svårt att kunna förutse vad som kommer att hända i varje gammal armatur som finns. Och de lösa LED-rören, de går ju inte bara rakt av att sätta i en gammal armatur. Och där är jag ju naturligtvis som användare själv ansvarig. Jag ska ju göra de vanliga kollerna när jag handlar att det är CE-märkt och att det är godkänt. Och sen så mitt eget förstånd då ska bromsa mig från att göra saker som innebär att det blir farligt. Så det är ju bra om man kan förebygga problem, och det kan man ju på många sätt genom att vara en kritisk konsument och vara observant. Att använda CE-märkta produkter. Sen vet vi alla att det är ingen garanti att ett CE-märke står för en bra sak. Men i grunden ska det ju finnas en egen försäkran som visar att den här är testad, den här produkten är säker. Och skulle det vara så att man får problem, att det händer säkerhetsrelaterade saker eller EMC-mässiga saker, så ska man alltså gå tillbaka till inköpsstället och reklamera eller påtala. För då är de ansvariga för att se till att produkten förbättras. Ja, man förebygger ju problem genom att själv vara påläst och veta hur man ska installera, eller framförallt kanske veta att det här ska jag inte ge mig på för jag har inte tillräcklig kunskap, utan man vänder sig till yrkesfolk som kan det. Är man tillverkare och importör så ska man naturligtvis ha koll på det här med CE-märkning och vad som gäller, och man ska också veta om att man ska kunna visa upp det vid anmodan från oss. Man har 5 dagar på sig. Så det gäller att man inte har stuvat undan saker i ett skåp eller säger att det där kan inte jag hitta. För att det har man ansvar som tillverkare och importör. Att på förfrågan från myndigheten så ska man kunna visa upp det. Ja, en tydlig bruksanvisning på svenska när det gäller säkerhetsrelaterad information ska ju följa produkten. Och framförallt då om man är importör eller distributör, kolla de grejer som ni köper in. Vi får jättemånga som vänder sig till oss och säger att ja, men den är CE-märkt den här varan, men så jag förstår inte, hur kan ni sätta försäljningsförbud på den? För att det finns ju dokumentation, det finns ju allting som behövs. Ja, det kan ju vara så illa. Jag säger det, till exempel att den första produkten som man då tittade på när man bestämde sig för att köpa in den här, den var bra. Sen sparar man in på
någonting som gör att, resten av partiet inte uppfyller kraven. Alltså ankomstkontroll, stickprov, så har ni liksom ryggen fria. Eller ryggen fria har man inte, man är ansvarig, men man har ändå en större chans att, hitta om det skulle vara brister i de produkter som man tar in. Vad tråkig jag känner mig, men jag tror att på något sätt så vi vill samma sak oavsett om man importerar varor, tillverkar varor eller om man jobbar på myndigheten. För vi vill ju se till att inte någon kommer till skada, det är ju prio ett. På LED-armaturer eller LED, ja, både egentligen LED-lampor utav gammal modell med E27 socklar eller E14 socklar och på lysrör, så hittar vi ofta den här typen utav brister. Isolationsavstånden är för korta, är för små. Man får överslag, överledning och värmeutveckling. De klarar inte spänningsproven. Det händer att vi får lysrörsarmaturer, LED-armaturer där stiften har blivit spänningsförande. EMC-problem. Det här med märkning är väldigt vanligt problem, alltså att det saknas märkning eller att den är bristfällig. Och att man vid förfrågan inte kan visa dokumentation. Det är väl, ja, det är nog den listan som är i princip alltid förekommer. Så oavsett roll här så har vi ju samma mål. Vi, i den mån det finns någon återförsäljare eller distributör, importör, tillverkare, så vill ju ni att produkterna ska vara bra, att de ska vara trygga, inte orsaka skada på person eller egendom. Och det är precis det målet vi har också. Så vi drar åt samma håll, eller borde dra åt samma håll i alla fall. Och vi vill också se till att vi sprider så mycket kunskap vi kan, i den mån vi har någon kunskap att bidra med. Vissa områden så släpar vi efter naturligtvis, men när det gäller regelverk och så är det oss ni ska vända er till om ni har frågor. Ja, och jag beundrar er som har suttit kvar. Klockan är mycket, det är varmt och det är väl inte världens mest upphetsande att höra förmaningar och så, men jag hoppas att ni ändå har fått någonting nytt med er härifrån. Jag öppnar för frågor om det är någon som har någonting, eller rättare sagt om jag kan svara, vi får se. Annars så har vi en hemsida som ni väldigt gärna går in och tittar. Mm. Jo, jag tänkte på det. Du hade ju tre stycken alternativ där då. Och retrofritt, ja. Det är väl det säkraste då om man ska köpa det eller installera det? Jag vill, kan inte göra en gradering där. Nej. Får inte. Men det verkar ju enklast. Det kan ju vara enklast att få till. Jag kan inte säga någonting om säkerheten. Mm. Ett diplomatiskt svar där, tycker jag. Fler funderingar, frågor. Ja. Jag tyckte det var lite motsägelse. Först sa att CE-märkningen kan inte vara kvar när du sätter retrofit. Men sen på en senare bild så sa du att den kunde vara kvar om allting var likadant som innan, men det kan det aldrig bli om du byter ut någonting. Nej, men då uttryckte jag mig nog tokigt, för att vi pratar konverteringssats. Det första exemplet jag hade, då går man ju in i armaturen, man kopplar förbi eller man klipper bort drossel och så vidare. Då har man gjort ett ingrepp. Då får inte CE-märkningen vara kvar. Det kan den inte vara. Med mindre än att du bestämmer dig för att nu har jag tillverkat en ny armatur, alltså gör en ny egen försäkran och så. I fallet retrofit så gör man ju inte ett fysiskt ingrepp i den armaturen, utan det här kittet
det ska vara CE-märkt. Armaturen från början är CE-märkt. Då bibehåller den sin CE-märkning så att säga. För då har du har inte fysiskt varit inne och grejat i armaturen. Nej, men du gör ju om funktionen egentligen. Ja, men det var ju en hel del krav på hur... Alltså att man inte skulle ha förändrat någonting i egenskaper och så vidare. Nej, alltså förstår inte hur man kan inte bli att förändra någonting om man byter ut en grej. Nej, alltså du tog nästan orden ifrån mig. Jag vet inte om jag... Men jag förstår inte. Jag tycker att det skulle vara väldigt svårt att se till att alla egenskaper är oförändrade. Så kan jag säga. Speciellt med tanke på att man egentligen inte vet hur ursprungsarmaturen ser ut. Hur svårt är det... Fick du svar på din fråga? Det var lite... Jag kan inte säga mer än så. Men det är lite svävande där, för det är inte helt självklart där kanske huruvida om man gör ett fysiskt ingrepp, om man byter ut, men... Jag fick inget svar när jag kom hit. Nej, men jag menar, alltså du kan i en vanlig armatur så kan du ersätta en vanlig glödlampa med en LED-glödlampa, glob. Det kan du göra, va? Men då kan vi inte säga att du har gjort ett ingrepp i armaturen. Och på samma sätt menar jag att så har de tänkt att det ska funka det här med retrofit. Du gör inte ingrepp, du byter till ett LED-lysrör, men för att det ska funka så tillkommer det en sats kanske antingen inne i röret eller en separat. Och i och med att det är CE-märkt, armaturen är CE-märkt, så räknas det som om egenskaperna bibehålls. Jag vet inte heller hur det går till. Man får helt enkelt gå in och läsa på Elsäkerhetsverkets hemsida om man vill få mer information om, för där finns ännu mer dokument kring CE-märkning. Det finns mer dokument, men alltså ett mer svar på det här kan nog ingen ge. Det får man nog fråga tillverkaren hur de har tänkt att alla egenskaper fortfarande ska gälla. Jag måste vara lite diplomat som de ni förstår. Sidorna du visar det här, finns de på hemsidan? Bilderna ligger inte på hemsidan nu. Ja, de här punkterna du hade med ombyggnad och det här som var intressant. Nej, de gör inte det. Däremot så har vi har ett PM som handlar om ombyggnad. Okay. Det ska gå att hitta på hemsidan. Och du är välkommen ner till montern så kan vi leta på det. Annars så går det att slå en signal till oss så kan vi hjälpa oss. Och det glömde jag att säga, men nu har jag pratat om lysrörsarmaturer. Samma sak gäller ju vid gatuarmaturer då. En kommun som vill ersätta de gamla lysrören i gatuarmaturer, eller vad det nu är för någon typ av armatur, vill ersätta dem med LED. Det gäller precis samma sak. Kommunen blir tillverkare då, man går in och gör ingrepp och så vidare. Hur svårt är en fråga där bara? Hur svårt är det att få en produkt CE-märkt? Vad krävs för att den ska bli CE-märkt på nytt igen då? Om man har byggt om den och man vill få den godkänd och man har dokumentationen på vad det är man har gjort, kan man få den CE-märkt på nytt på något sätt för att... Ja, det är samma procedur som när man nytillverkar. Så det är ingen skillnad där, utan du har liksom inga gamla meriter att falla tillbaka på, utan du måste testa den här på nytt. Okay. Fler funderingar? Det här sista alternativet med enbart lösa rör, så nu enbart lysrör. Ja, då kan... Förklara det bättre. Då... Ja, det är lite dumt att ta upp det i det här sammanhanget egentligen. Det är alltså nytillverkad armatur avpassad för LED. Då är det okej att plugga i ett nytt LED-lysrör, va? Mm. Så att det kommer egentligen... Men det finns inga lysrör som du bara kan stoppa i? Nej, det gör det inte. I befintliga armaturer? Ursäkta, jag hör så dåligt. Ja, nej, det finns inga färdiga lysrör som du bara byter ut lysröret? Inte att sätta i en gammal armatur? Nej, det gör det inte. Och skulle du göra det, och det var väl därför det stod kvar här, skulle du ändå få för att göra det, då har du hela ansvaret själv för att det. Förmodligen får du det inte att funka. Bra, jag tror vi pausar där. Birgitta, du finns på en monter här nere, ifall man vill ställa fler frågor. Finns resten av, fram till klockan 5 nu, och imorgon finns jag på plats, och annars så resten av veckan så är mina kollegor där. Så att vi ska kunna lotsa er fram om det är någonting. Tusen tack, vi ger en applåd tycker jag.
Tack. Jag får applådera tillbaka, för jag tycker det är starkt gjort att stanna kvar. Det är som sagt ett tufft pass här nu.